Under torsdagen kom uppgifter om att finalisterna i Idol, Minna och Jay, även har en relation utanför scenen. Uppgifter som Jay kommenterar så här. Ja. Det är väl mest snack. Vi är väldigt bra vänner. Och kanske lite mer än vänner, men... vi är inget par. Ordet par är ett starkt ord. Ja, lite för starkt. Hur mycket splittar det en sån här dag? Du säger själv att det blir mycket runt omkring som drar fokus. Ja, det är väl mest att alla andra uppmärksamhet är ägnad åt det och inte åt vad vi är här för att göra. Och därför så blir vi själva tvungna att tänka på sådana saker istället för det vi borde göra. Du har ju en flickvän. Hur har hon reagerat på det här snacket som har varit? Det har blivit väldigt stort, tror jag. Ja, det är mellan mig och henne. Jag vill inte snacka om det. Men, ja. Mer än vänner är det för att ni har kommit varandra nära under tävlingen, helt enkelt. Ja, man lever ju nära in på varandra under väldigt lång tid. Och kommer väldigt bra överens. Det är väl henne jag har kommit närmast.